Säsongens sista dagen före matchträning är precis genomförd. Berätta, hur såg det ut? Ja, det såg ju ganska bra ut faktiskt. Det enda att vi saknade både Christian och Alex Michel på träning idag, men vi hoppas de är ju redo imorgon. Så. Men annars ser killarna ganska bra ut och har återhämtat sig bra från sista matchen, så vi väntar till morgondagens match för att göra en bra insats. Förutsättningarna är ju ganska solklara om man säger så. Vi ligger under med 1-0 inför den andra kvalmatchen. Vad måste vi förbättra för att vinna matchen och ta sig upp till Allsvenskan? Ja, det känns, om man ser det från första matchen mot BP, så framförallt är det kanske sista tredjedelen, lite mer skärpa i avsluten. Framförallt det. Försvarsmässigt får vi se upp naturligtvis med deras omställningar och snabbhet där framme. Men du, den här balansen till att på något sätt inte gå framåt för mycket för att på något sätt göra mål, och det här med att liksom inte att släppa till så mycket. Alltså, hur svårt är det? Det är ju en 90-minuters match, så vi får ta det lite med tålamod också. Vi ska inte ha för bråttom, men det finns ju ett resultat också som vi måste tänka på. Så vi får se. Vi får förbereda det imorgon lugnt och fint och framförallt med tålamod. Man kan ju säga att det är liksom säsongens sista match. Samtidigt, går och njuta av den? Ja, absolut. Jag tycker personligen, när man går ut på fotbollsplan, så kan man ju framförallt njuta. Men samtidigt är det ju så pass viktigt det här, så det är ett jobb också. Så vi måste ju tänka på allt vad det innebär. Absolut. Ta vårt ansvar, yttersta ansvar, alla. Från ledarstaben till spelarna på planen, och försöka njuta så vi får ett bra avslut. Till sist då, hur är din puls i den här stunden? Ja, ganska lugnt. Just nu är det ganska lugnt. Säkert blir det ju värre imorgon. Då kör vi. Tack.